10. Det är Holy Diver. Och apropå det så är det här omslaget till albumet. Det är det snyggaste albumomslag ever. Den som säger något annat har fel. Välkommen till den svenska ölkanalen över ett glas. Nu ska vi testa någonting. Nightswell Dark India Pale Ale. Konstig kategori. Ovanlig. Snygg också med skepp och måne. That it gets me going. Vatten, kornmalt, melass, blackstrap. Heter det. Humle, gäst för allergener. Inklusive. Va? Gluten, se indigenser med fet stil. Ja. Please drink responsibly. Ja, ja. What the fuck, ja. Ja. Heavy Seas Beer. Fearless, bold, independent. Nightswell's Noir Ester Blast of Hoppy Aromas combines a dark roast and rich malt sweetness for a full-flavored, full-bodied IPA that stretches the boundaries of the style, surrender to the darkness and ride the swell. 7.5%. Lever så. Yes, I can do. Jag har Petsson har kommit in här. Tack så mycket Petsson, det var snällt. Du kan få säga något här snart när jag har tagit en bild. Eftersom jag vill ha skumma på bilden. Eftersom jag är en skum kille. Så, skickar jag vidare. Och jag har även min älskade Fluffan. Som vi sitter här. Får vi se vad de tycker om den här. Vi doftar. Man känner klart och tydligt på doften att det är en mörk. Du känner mörka malten här, kanske inte rostad ton, men du känner det mörka. Det är väldigt påtagligt här. Inte så jättemycket humlekaraktär, utan det är en maltbasen, den svarta maltbasen som kommer i doften i alla fall. Nästan lite rökig ton. Oh ja, tjena. Innan jag startar kameran här så sa jag att svart IPA är en underskattad stil för att det ofta blir en bra brytning mellan det här lite rostade och det humliga. Och så även här, jag håller fast vid min åsikt där. Jag tycker den här är skitgod. Approving nickar från Fluffan. Petsson ser tveksam ut. Nej, men jag druckade den här förut, jag gav den 3,25, men det var inte riktigt i min... Det var inte riktigt packad nog. Var det också en suddig recension? Ja, det kan vara suddig. Nej, men den är jättegod. Ja. Jag måste revidera mig själv totalt. Ja, men det åker du nog på. Om du sa så sist så måste du göra det. För den har fortfarande den här, precis som du säger, den här kraftfulla smaken av... Men så kommer den en skön beska efteråt. Den tar bort den här sötma som kan vara annars. Men det finns den här fylliga... Får ju en skön mouthfeel av som ändå är lätt. För annars kan det bli tungt när det är mörkt, men så är det inte. Nej. Du får en lätt mouthfeel. Sen får du den kraftfulla basen som sätter sig långt ner i munnen. Sen kommer bäskan och den sitter kvar jävligt länge. Den är stört skön. Mycket bra. Mycket nöjd. Det kan ha varit att jag har eftercheckat in dem här. Och bara freebasad och inte mindre riktigt. Ja. Det jag vill veta för mig själv, det är ju, finns det en streckkod här? Det ska jag göra. Jag vill veta vad antöppsnittet är, men det är också lite relevant faktiskt. Jag var ju lite rädd att det skulle bli sötslisk i och med att jag läste med vass. Ja. Men det är den absolut inte. 3,55. 3,55. Varför hittar du den? När jag sökte på den, jag fick massor med. Ja, 3,55. Ja, men det är väl, ja, det är väl rimligt. Jag är ju över 4 i alla fall. Jag ger den 4. Ja, men den är bra. Jag kliver upp lite till. Jag hamnar nog på 4,25. Där stannar jag. Ja. Fluffa! Jag håller nog med dig. Bra. Eller bra, vi får göra som du vill. Men ja. Nej, men jag, som sagt, jag var rädd att den skulle bli satslisk. Men det är absolut inte. Nej, det är så jättelångt ifrån satslisk. De har använt därför färgen skulle jag gissa. De har använt...
försiktiga maltsorter men behövt färgen för att kunna göra den. Skulle jag gissa det, men ja. Riktigt, riktigt trevligt. Ja, men verkligen. Glädje. Så är det. Tjabba!